Kära vänner. Det handlar om optiken. Det gäller optiken med att Donald Trump fyller år idag. Grattis, grattis, grattis. Hurra, hurra, hurra. Det handlar om den amerikanska flaggans dag. Det handlar om dagen för skapandet av de amerikanska stridskrafterna, den amerikanska armén. Ja, kära vänner, det handlar om Hideki Tojo. Han var längre bak i tiden. Han var tillbaka vid den tid i världens historia då mycket av det här som vi står i slutet på nu startade. Idag så är det måndag. Det är den 14 juni 2021. Det är optikens dag. Det är dags för ett lite annorlunda måndagsmys. Ja, kära ni, det här är speciellt. Det är mycket speciellt. Dagen till ära, 24 timmars saltgruva på Facebook, och det är med viss naturlighet så. Optiken gör väl gällande det. Och möjligen så är det väl bra att vi inte gör som vi gör på Facebook idag då, av en eller annan anledning som kan vara flera, och det ska man också tänka på nu i vad som kommer. Vi är som vanligt tacksamma för allt ni gör, alla bidrag på Swish och Patreon, att ni stödjer kanalerna och följer sidorna, att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Vi börjar lite sådär bak i det här 1932. Och ja, det är alltså året efter Bank of International Settlements bildas och det tyska banksystemet reformeras. Pundet släpper från guldmyntfoten och Ivar Krygers imperium kollapsar. Som vore det av en jävla händelse. 1932, det är året före nazismens fullständiga genombrott i Tyskland. Tyska riket skakas av oroligheter, regering följer på regering. Brüning, von Papen och Schleicher. Vid presidentvalet segrar Hindenburg i andra omröstningen med 19 miljoner röster mot 13 miljoner för Hitler. Vid valen i juli blir nazisterna riksdagens största parti, och den 30 augusti väljs Göring till den tyska riksdagens talman. I Kina blossar striderna upp. Det är till fullt krig med anledning av Japans manchuriska politik, där då vår nuvarande Abes farfar var i farten då. Och japanska trupper besätter den kinesiska stadsdelen i Shanghai. Den där Shanghai där borgmästarens råd har en viss representation som taxeras i en viss roman, höll jag på att säga, men i alla fall. Mussolini, han förlikar sig med påven, och nedrustningskonferens hålls i Genève, och skadeståndskonferensen i Lausanne var med man beslutade att slopa krigsskadeståndet sedan Tyskland betalat av 3 miljarder. Charles Lindbergs son rövas bort och mördas. Den franske presidenten Domer mördas av en sinnessjuk ryss. Vi kan säga att Charles Lindbergs son rövades bort och mördades. Det var väl något signalvärde med det också kanske. Möjligen fanns Charles Lindberg inblandad i annan verksamhet, och möjligen var det så att han visste saker som han borde hålla näbben stängd om. Alltså, och som sagt, den franske presidenten Domer mördas av en sinnessjuk ryss. Lebrun efterträder Domer, och den japanske premiärministern Inokai mördas av marinofficerare i en organisation. De ingår i en organisation som heter Svarta Draken då. Det var en liten sån här militärfalang som var kopplad då till det västerländska militärindustriella komplexet, alltså IG Farben. Märkligt nog. Och i Tyskland försöker man stoppa våldsdåden då
genom strängare straff. Den 10:e olympiaden utspelas i Los Angeles. Och i nordiska händelser har vi Lapporevolt och Nurmid-diskvalifikationen i Finland. Norge utökar ockupationen på Östergrönland. Ivar Kryger begår självmord och Kryger och Tål går i konkurs. Riksdagen avslår en socialdemokratisk motion om inställandet av årets värnpliktsövningar. Prinsarna Gustav Adolf och Lennart gifter sig. Per Albin Hansson blir statsminister efter Ekman och Hamrin. Och ja, ni känner ju igen då historiens vingslag i det här. Och varför är då det här så intressant idag, kan man fråga sig? Jo, då är det så här att när det gäller den här mördade Hideaki Tojo då, som var en av andra världskrigets bestående mysterier skulle man kunna säga. Och hur han dog då, eller var kvarlevna blev av någonstans. Och de flesta började liksom, vadå, kvarlevna nu här? Nu är det något liksom i görningen, det vet man, det är liksom samma modusoperandi som det alltid har varit, va? Och det har varit så jävligt länge, så det är ingenting att liksom bli osäker på det viset, nej. Det är alltså, Usama bin Laden var liksom inte direkt först, om vi säger som så. Så kan vi säga, helt säkert. Och ja, för övrigt ska man väl säga så här att det luktar paperclip eller pappersgem, lång väg här, sådär. Och enligt den japanska universitetsprofessorn Hiroaki Takasawa så visar tidigare hemligstämplade amerikanska militärdokument att askan efter Tojo spreds från ett amerikanskt flygplan över Stilla havet, drygt 50 km öster om Yokohama. Jaha, Tojo var en av hjärnorna bakom attacken mot Pearl Harbor, kan man tänka sig det, ja. Det var väl speciellt ändå. Vad hade han möjligen att förmäla? Vem vet? Hur som helst. Och de här kvarleverna var omgärdade av stort hemlighetsmakeri eftersom amerikanerna ville undvika, som vanligt då, att japanska ultranationalister ju glorifierar honom som en martyr. Har vi hört det förut? Eller nej? Jo, det hade vi hört också, fast senare då. Tojo och sex andra dömdes för krigsbrott och hängdes 48, 3 år efter Japans nederlag i kriget. Så var det med den saken då. Men vi konstaterar väl lite kallt så här att den här herrn då i fråga, Tojo, om man tittar lite närmare på honom då, så kan man väl konstatera då, lite utan att vara så där skitanalytisk då, så kan man säga att man kan läsa innantill på Wikipedia till exempel, så det är inte så svårt sådär. Han föddes 30 december 1884 i Tokyo, han dog 23 december 1848 i Tokyo, och han var japansk general och premiärminister då 41, oktober 41, och ja, till den 22 juli 1944. Alltså nu snackar vi oktober 17, och mitten på oktober, 17 oktober 41. Och han var med, alltså enligt då, så här, dagens historieskrivning då, så var han, ja, vad ska vi, han som var alltså en av de andra världskriget bestående mysterier alltså dessutom, och han var en av hjärnorna bakom attacken mot Pearl Harbor. Men han blev ju, och om man då slår då, ja, om man ska vara lite så här ännu enklare, man kan skriva så här P-E-A-R-L Harbor då, så där kan man ju tycka då, det är inte så skitsvårt då, så där. Och då måste man nästan vara lite så där svensk då, om man själva missar hela grejen här nu. Det var alltså så, alltså en stor grej, eller hur? På världskartan, eller geopolitiskt. Och det är alltså den 7 då, december. Allvarligt talat alltså. Ja, de här tidsaxlarna är lite sådär, alltså de ser konstiga ut, det är bara så liksom. Och dessutom var han alltså allierad med de här IG Farber-människorna. Var inte det lite förargligt? Och nu kommer det här
som någon konstig upplösning här, och det finns väl fler dock, det kanske står mer i de där dokumenten, men vet, det skulle kunna vara så lite grann möjligen, och det kanske man ska tänka på. Ja, det är nog den här vägen som kan vara något, va? Utifrån de utländska arkiven in i Sverige, för det är nog så trots allt att det finns vissa beröringspunkter. Och de här vissa beröringspunkterna, de är ju liksom inte så där jätte, ja, omöjliga att härleda. Och det, så att säga, BIS är en, så att säga, stor punkt i det här. Nu fick man inte det befäl man ville ha, utan det tog ju den sedermera hädangångar Aristide Briand hand om ordförandeskapet för den här lilla firman då. Men i alla fall, det var ju som de hade som tur där då. Och ja, vad ska man säga, den japansk-kinesiska konflikten var ju liksom en grej som satt på tapeten hela 31 där, och det är ju här någonstans, vi är ju fortfarande där nu i det här, det är inte utrett, det är inte utrett, alltså det är helt fantastiskt. Och om man tittar framåt då i kronologin, så ser man ju liksom rätt så avgörande grejer då i de här utvecklingsriktningarna. Och man kan väl säga att Hitler då anses som skuldbördans befriare då, och ja, de frambesvärjer bilden av ett befriat Tyskland, men bankerna var ju liksom kvar då, så det blir ju inte egentligen så mycket mer där, utan det blir vad det blir helt enkelt. Och det är en rad olika sådana här, som jag säger, rätt så stora grejer som händer här, att Alfonso lämnar Spanien och Franco placeras där, och ja, det är ju inte så mycket att be för, det var rätt mycket järnutrustning från Karlskoga inblandat i det här, skulle vi kunna säga, lite sådär att propå hur den nu hamnar där. Och den där jävla firman från Karlskoga, de hade ju sålt, alltså säga, fältartilleri på tyska licenser, alltså har licenstillverkat där då, och det har de gjort sedan 1919 alltså, och det kan man ju tycka är lite lång tid så, och utan att det blev gnäll sådär, men det blev ju lite gnäll sen, då fick man sluta med det, då fick man istället börja tillverka tyska junkerbombare på licens istället. Det var ju lite annorlunda naturligtvis. SAAB hette det firman man bildade för den sakens skull då. Alfonso gick det inte så bra för. Revolutionären Franco, han är ju ganska känd sådär, och ja, som sagt, han hade ju främlingslegioner och hallå där, talar någon spanska och så vidare. Ni kan ju lyssna på den låten av Carl Gerhard, den kuplettexten. Den är värd att ta till sig alltså. Den säger rätt mycket. Och som sagt, det här var ju ingen uppfattning som var helt världsfrämmande då. Det fanns ju fler än Carl Gerhard som begrep det här då, även om han i sig måste ha begripit rätt mycket. Och det blev ju kris i Ådalen här, och Per Albin skriver då, som han skriver då, och man kan läsa mellan raderna sen om man tittar på vad egentligen det blev för rättsliga påföljder kring det här. Per Albin, han skriver så här i tidningen Ny Tiden, 16.5, då skriver han: principiellt fördömer jag militärens användning vid sociala konflikter. Polisen ska sköta den inre vakthållningen, på militär den yttre, men även praktiska arbetskonflikter. Istället för att lugna stämningen och jaga upp den. Ännu sitter emellertid tilliten till de gamla metoderna fastgrodd hos våra myndigheter. Man vet att militären står till buds. Det är bara att rekvirera. Något verkligt bemödande att ordna tingens upprätthållande på annat sätt behöver man inte kosta på sig. Slentrianen får fortgå med det ena sorgliga resultatet efter det andra. Och så får man tänka att Per Albin var ett barn av sin tid också. Han kände till vem som höll i taktpinnen. Så det är bara att vända 100% på gångerna. Eller på riktningen av det här. Det är bara så. Och vad får man fram då? Vad var det här för någonting? Det får man faktiskt tänka ut själv den här gången. Och sen är det moratorium och så vidare för de tyska skulderna och så vidare. Och vem som renoverar det tyska banksystemet, det är väl ganska känt då. Sådär. Och på hela taget, så det här året är otroligt
när till exempel Kryger förvärvar Boliden. Han hade väl en aning om vad det där skulle kunna tänkas användas till då. För arresteringsprocessen var ju så att säga läckt redan vad den gick ut på. Det visste folk redan vad den skulle gå ut på. Och det var så att säga att skaffa ett geostrategiskt lås för naturresursflöden upp från afrikanska kontinenten. Och det var naturligtvis att plundra de som hade någonting som var värt att plundra. Såklart. Måste ju tjäna en hacka som svensk. Givetvis. Och samma gamla vanliga gäng satt i de här kommittéerna. Naturligtvis. Så var det ju. Och så hade det varit sedan första världskriget. Naturligtvis också. Eftersom första världskriget handlade om de här imperialistintressernas roll i Mellanöstern till exempel. Och inte bara där, utan det här med Kina och Japan är naturligtvis en del i det här. Och Japan utgjorde ju då en form av, ja, så att säga, motor i Asien. Och vem som hade den första västerländska diplomatposten i Japan, det tror jag att ni vet vid det här laget. Och han skrev det här, ja, förlängningen på opiumavtalen från 46 då. Han var en stor gubbe med stort skägg så där. Efternamnet börjar på V. Då. Sådär. Och det kan man ju tycka är lite underligt att de där gubbarna dyker upp hela tiden, och det är ju lite speciellt sådär. Och en bra grej är alltså att ha sådana här gamla böcker från 30-talet, och gärna ska de sammanfatta tidningsrubriker över hela år, så det, då är det praktiskt helt enkelt. Då kan man ställa sig frågan, hur kommer det sig att de liksom säger som de gör när det står så här då? Vad är det som har ändrat sig? Är det forskningen då? Men de var ju där på plats och kollade. Sådär. Det är lite märkligt, kan man tycka. Det är inte så här skitsvårt då. Och här dyker till exempel Gandhi upp det här året då. Och som sagt, det är gamla kända. Ja, den skranglige gubbe som människor, som miljoner människor betraktar som sin ledare. Det här är på den tiden då någonting helt annat. Han är inte så där våldsamt uppskattad, men han får ju benägen hjälp därför att det här, ja, vad ska man kalla det egentligen då med Gandhi, för alltså man, på den tiden så hade man uppenbarligen en syn på det här, det är ju tämligen menlöst på det viset. Det fanns liksom ingen politisk kraft, så det må ju vara så att han hade ju faktiskt backning av Cecil Rhodes och det här, och det fanns ju fler som hade i de här sammanhangen. Och så fanns det en och annan liten svensk inblandad i de här sammanhangen också. Och en och annan liten svensk implementerade kommunismen i Kina, i alla fall av svensk familj, familj Palme. Och där är det intressant nu faktiskt att om man tittar på associerade familjer till familjen Wallenberg på Wikipedia, så finns det faktiskt så att de associerade familjerna innehåller Warburg och Palme och de här. Så det är inte så mycket snack om, alltså Hambro och hela skiten. Det finns inget kvar att prata om i de delarna. Det här håller på att bli en optik som är gjord för att inte ens en svensk ska kunna missförstå vad det här är. Det har ljugit Gud förbannat här alltså. Och det må ju vara så, eller i alla fall undanhållits delar av sanningen. Det här är ju liksom rätt mycket att hålla på med sådär. Det tar ju inte bara en dag att läsa igenom den här typen av böcker. De är rätt så tjocka när man slår sådär alltså. Det är, men det är rätt så bra att ha då, vill jag säga. Om man ska fästa upp sig på någonting. Och det här är en enorm soppa som har kokats. Och det är ett enormt bedrägeri. Och ja, det kommer ju ta lite tid, som kanske alla förstår faktiskt. Det kommer att bli dramatiskt och omvälvande. De flesta människor i det här landet har alltså ingen som helst aning om de här sakerna. Och Kent Werner och gänget gör vad de kan då för att göra gällande att det här är rena jävla galenskaperna som vi framför på den här kanalen till exempel. Och vi har ju återkommande hållit fanan högt för att det här kan bli lite jobbigt för rätt många. Och så håller det väl på att bli naturligtvis. Och
Det kommer att bli lite gnissel och friktioner hit och dit för att optiken ska kunna göra gällande det vi säger. Så är det också. Och de är glädjande många, de som tolkar den här, så att säga, artikeln om den här Hideaki Tojo, tror jag inte. Det är liksom glädjande många som ser det direkt, liksom, vad fan, det är han alltså. Det är den alltså. Det är svarta drakens snubben. Ja. Det är han. Och han som kliver i, ja, 6 veckor innan Pearl Harbor. Jaha. Och han ses vara hjärnan bakom. Ja. Ja, ja. Men då så. Då kan man ju säga att det är som det är. Helt enkelt. Och ja, det är samma lilla fina gäng det där som vanligt. Det här hemma har vi väl som sagt en Stockholmsbyråkrati vi förtjänar med avseende på vår egen själsliga disposition som vanligt. Och ja, jag tycker det är bra att se att vi har så stor utvecklingspotential. Och jag tycker det är ännu bättre att se att det faktiskt börjar bli en kraftig acceleration på det här. En kraftig acceleration. Och inte minst då när Facebook reagerar som de gör idag. Det där var väl kanske inte det mest, ja, konstruktiva man kunde ha hittat på. Och då kan man nästan tänka sig så här lite grann. Då, att jaha, det fanns kanske en tanke bakom det där, vem vet. Och så kan det väl vara. Ungefär. Jo, jag kan berätta en sån här sak som att det raderas troll på ansökning. Jag har ungefär 1000 sådana här som ligger på en kö då. Och det där är ju liksom, men de där växer snabbt alltså, så pang kan jag säga, så försvinner 50, och pang kan jag säga, försvinner 100. Ja. Sådär. Och så växer det upp igen, det växer hela tiden sådär. Så att, och de här profilerna då man tittar och liksom, man kan märka ut några och se om de försvinner, om man tror det är prolt, då försvinner de liksom. Man skriver den där namnet sådär så. Ja. Kollar man lite sen, så är det kvar det där då. Ja. Så den där har börjat jobba, alltså Facebook som funktion har även börjat jobba baklänges i de här sammanhangen. Det kan man ju tänka på också i det här. Och ja, trots allt så är väl så att Facebook ska väl hållas ansvarigt i någon ända också. Kanske även i Sverige, vem vet? Vem vet? I alla fall, här i Sverige har vi ju det rättssystem vi har. Förtjänat också naturligtvis, och det här åtalet som tros bli Sveriges största muträttegång någonsin har då börjat gällande det här företaget Bombardier, och det kan man ju tycka är lite sådär halvspeciellt att det kommer så här i dagarna faktiskt. Och det är väl en speciell situation när man i amerikanska sammanhang då börjar tycka att ja, det har väl varit lite valfusk ändå då, kan man väl säga. Ja, inte så mycket kanske, men lite grann i alla fall. Det är som värt att notera kanske, eller kanske inte riktigt på det viset, utan mera kanske att ja, fan, den här metoden också, eller rättare sagt, var det någon metod som inte var använd här egentligen? Eller var det alla metoder som någonsin gick att använda egentligen? Vad liksom, vad var där? Som, har de överhuvudtaget liksom gjort någonting annat än att fuskat? Och om det har gått klart i alla medier hela tiden, och medierna har varit behjälpliga med det här, och dessutom är det samma medier som har varit med och täckt upp för den här covidiotin. Vänta nu, hur var det nu vi sa? Bis där alltså. Och sen var det införandet av skuldmyntfoten. Mm. Sådär på något vis. Kan det ha varit så att de hade liksom på som föraning om att det här skulle kunna bli skuldmättat redan då? Kan det ha varit så? Eller? Eller måste det vara så att de inte förstod det? Måste det vara så att de inte förstod det? Nej, men hur är det då? Du måste ju, ja. Eller rättare sagt,
Kan det ens vara så att de inte fattade det? Kan det vara så? Kanske. Ja, det där är svårt alltså. Och sen döms alla de här polischeferna för korruption nu. Eller blir åtalade i vart fall. Och det går ju rätt långt innan man åtalar polischefer för sånt. Liksom, för att hålla på med narkotikaförsäljning. Det kan man ju tycka, annars är det så här. Ja. Och så ser vi bak över historien vad som har varit. Det är de här liken som bara försvinner och sjösätts på mystiska sätt. Eller slängs i havet på mystiska sätt för att det inte ska bli stora martyrrevolter i olika länder bland... ja. Galna fundamentalister i olika schatteringar. Eller hur? ja, men det kan ju så. Det kan bli så då. Kanske eller inte så här. Men man måste ju ändå känna så här att jo, men man får ju ändå vara rätt historielös. Alltså man tänker sig då sådana här Clinton-gänget och det som gör det. Men därmed är det inte sagt att Clinton inte är på båten. Det där, det är liksom övertydligt ändå. Men i alla fall kan man ju tycka så här då att men vi kör den här valsen med att vi sjösätter honom sådär här. Långt ut då. Så, ja men fan, den körde vi redan på 30-talet alltså. Alltså fan, de har ju böcker nu för tiden det går. Och datorer, det måste vara risky business alltså. Eller? Det måste vara så. Men då kan man ju säga så här, om man inte gör det övervägandet, eller om man ska uttrycka det som då. Ja, då säger det lite pinsamt kanske, faktiskt rent utav. Man borde någonstans ha fattat att ja, alltså shit, köra 30-talsförklaringarna fortfarande alltså. Ja, försvunna gubbar helt enkelt. Ja. Och så får du här då, naturligtvis. Det ska inte bli revolt helt enkelt. Ja, därför. Mm. Men man kan väl säga som så att det var lukta ju paperclip om det lång väg då. Och det kan väl vara så att många av de här lirarna har ju faktiskt då överlevt på grund av att de har faktiskt förstått att det här är hållhagsbusiness i grund och botten. Och någon annan lojalitet, det existerar inte i den där branschen. Och då kan man ju så att säga, när man har den typen av hållhakar på, som ja, den här Toyo till exempel har, då lär man ju också se till då att de här finns ju på disponerade på ett sätt och placerade då också dessutom, så att ja, ni backar upp mig helt enkelt, annars så kommer det här ta en ände med förskräckelse för ert vidkommande. Och den här typen av gubbar på den typen av nivåer har ju naturligtvis en rätt så ansenlig resurstillgång, va? Och den kan ju användas lite efter eget gottfinnande. Det ligger liksom i sakens egen natur om man är i den här branschen då. Så alltså. Då det är det inte alldeles säkert att alla alltid kan ha koll på allt man gör, va? Och det är ju lite sådär halv speciellt kanske. Hultqvist tycker att vi behöver inte alls avbryta en malinsats. Det tycker man på andra håll faktiskt att man skulle kunna göra. Och det håller på att bli lite tokigt här nu för Sverige på många olika sätt faktiskt. Och jag kan väl säga först som sist att jag tror inte att Hultqvists framtida utsikter ser så där jävla lysande ut, skulle jag väl kunna påstå utan att överdriva. Men det återstår väl att se. Vi har haft en rad olika sanktioner på olika länder från västerländets demokratier då. Och de här demokratierna är väl liksom i ljuset av den djupa statens existens. Kan man väl säga att de är lite ifrågasatta gällande den demokratiska trovärdigheten, så skulle vi kunna säga. Och inte minst i ljuset av att det finns ett underrättelsetjänstkollektiv som har bedrivit en verksamhet som definitivt inte har varit ägnad att gynna det allmännas bästa. Så det kan man ju liksom, det är ju bara helt givet. Och några roliga grejer som händer nu, till exempel det där med Kuba centralbank säger så, nej, någon dollar alltså. Och det låter ju kanske lite fjuttigt sådär, men om vi nu säger så här att alltså det flygs in rätt mycket narkotika till Kuba. Det tror det var omisskännligt. Även om så att säga, ja, den här narkotikan bara hoppar upp i jorden i sådana här Scarface-filmer och sådana här grejer, så den måste nog komma någonstans ändå då. Så, ja men lite grann är det nog så. Trots allt. Och då kan man väl misstänka då att det här
ja, den här transiten eller transiteringen då, den kostar väl kanske lite pengar och såna här grejer då. Så där, och då måste det nog finnas banker som förmedlar dollarbetalningar och så vidare. Att Kina, eller vad säger jag, att Kuba är liksom ett näste då, som man ska säga etablerat där av det skälet som är det gamla vanliga då i det här. Och det är ju helt givet då, att kalla kriget var en kuliss. Det borde man snart begripa på fler håll, kan man tycka. Men då blir det ju liksom rätt så tokigt för det svenska systemets förtroende när man upptäcker det och de inte har sagt någonting om den lilla detaljen. Men det här börjar nu alltså nystas upp ännu längre bak, och det börjar alltså redan i princip innan Adolf Hitler har kommit till makten i Tyskland. Och det kan ju finnas en poäng med det, med avseende på vilka som har, så att säga, legat bakom framväxten och uppkomsten av det här, ja, Adolf Hitler-projektet då. Och det är ju som sagt som vanligt, men det här är ju ingenting som våra medier i allmänhet är särskilt roade av att prata om. Utan, och så att säga, alternativmedien, de tar sig kanske, ja, en våning ner i huset alltså sådär och så. Men inte, så går det inte gärna mycket längre och titta längre, fast det är ju bara att följa personerna vad de har pysslat med tidigare. Det är ju det som är lite märkligt. Man kan väl säga så här, att det finns ju de som tycker till exempel att Bill och Melinda Gates är fruktansvärda, och sen får de syn på hans föräldrar då. Så, ja, är det liksom, åh fy fan, det är Gates som ligger bakom allt liksom. Kanske, kanske inte. Ja, men då kanske man kanske hittar Rockefeller då. Någon kanske har kommit ända till Rockefeller. Faktiskt sådär. Men Rockefeller betalade för Kaiser Wilhelm-institutet. Gjorde de. I Tyskland. Och de pysslade med rasideologin. Rasideologin skrevs av en gubbe som heter Ernst Rudin. Mm. Han fick inspiration någonstans. Om rasideologi. Och rasbiologi. Han fick det. Där det fick sitt första fäste. På jorden. Rasbiologin. Det fräcka, coola, intellektuella tankegods. Som i sin tur i och för sig var förankrat i då hela taxonomin. Sådär. Vad skulle vi med de här? Det kan ju finnas en poäng med det i något avseende kanske. Men egentligen så är naturen har ju inte ordnat det på det viset. Utan människan så finns det inga raser. Punkt, slut. Det är alltså... Så. Och ja, vad nu skulle ha det till, Montro? Det kan man ju kanske spekulera lite i om man är lagd åt det hållet. Men det är inte så nödvändigt kanske om man tänker efter lite. Jaha, och Donald Trump, han önskar att Biden ska hålla sig vaken då när han träffar Putin. Och det kan man ju tycka är liksom lite trevligt sådär och... Om man gör det. Men han har ju lite svårt det där med manuset. Men han, så att säga, fyller en lite annorlunda roll än vad man kanske annars skulle kunna tänka sig att han gör då. Det är allt mer uppenbart för varenda timme som går. Och det meddelas någonting, meddelas information om vad Joe Biden har hållit på med. Det är mycket, mycket speciellt. Jaha, och den här... Regionen Stockholm lämnar stabsläge för normalläge. Lokala coronaområden, eller de lokala coronaråden slopas. Ja, vad ska vi säga? Covid-19 är vad den är, och vi ska säga det en gång till. Ja, vi lägger inga virologiska aspekter på den här frågan. Vi skiter i det alltså. Det är inte det som spelar roll. Det är inte det som spelar roll. Sen vad den har för, så att säga, farlighetsgrad hit eller dit, det är vad det är bara. Så. Och ja, vi börjar väl konstatera att det här verkar vara en större teater än vad många kan föreställa sig, helt enkelt. Betalstrul i hela Norden i häromdagen då, och det kan man ju tycka är lite anmärkningsvärt. Sådär. Det är ju allvarligt när inte betalningssystemen fungerar, och det är ju tur då att man har
ordnat och gjort övningar från MSB:s sida precis i det här ämnet eller på det här temat då. Av någon anledning, vad kan det här bero på? Ja, hur kan det här vara egentligen? Ja, men det är lite som det är faktiskt. Och ja, Joe Biden blir den 13:e presidenten som träffar drottningen, och vi skulle kunna ha rätt så långa mys om det här med det brittiska kungahusets roll i det här, Sachsen-Coburg-Gotha. Och det är liksom en poäng värd att ta fasta på det här faktiskt, den historien. Och nu är naturligtvis det jättemånga pigga rymdödlandentusiaster och sånt där då, som tycker att det är heliga blodslinjerna och hela skiten det där alltså. Men alltså, man ska ha riktigt klart för sig att det händer ju att de här människorna i de här kretsarna faktiskt blir mördade. Och det tyder ju inte alltså på någon vidare respekt för de här blodslinjerna på det viset. Det skulle ju i sådana fall vara någonting som de rimligtvis skulle hålla för heligt. Alltså, men det verkar inte vara riktigt så. Det verkar inte riktigt hålla sträck åt det hållet. Nej. Men nej, skämt åsido då. Nej, det är ju inte, naturligtvis inte så. Men de här har alltså inte... Om man tittar på, så att säga, tidsaxeln över historien här ur ett ganska snävt perspektiv när det gäller de här kungahusen då, så kan man ju säga så här, det har nog begripits ganska tidigt det här med att marionettskapet är växande, växer ordentligt alltså. Och så har det varit väldigt, väldigt länge alltså. Väldigt, väldigt. Ekonomi har styrt det här hur länge som helst. Och för att göra det här trovärdigt då, så måste naturligtvis den brittiska drottningen i imperiet vara världens rikaste människa och största landägare. Men det där är precis som allting annat. Det finns optioner. Det finns indirekta kontrollmekanismer över det här. Det är ingen slump att Carl Henrik Svanberg av alla jävla muppar står på Vita husets gräsmatta och snackar om the little people. Men alltså, det är inte det. Det är liksom inte. Det är bara som det är. Men han hade ju gubevars varit på Volvo, så han vet att det rullar dit det lutar dessutom. Så. Och det gäller inte minst kungahus. Så är det. Hultqvisten tycker som sagt inte att det är lika aktuellt att avbryta malinsatsen som makaronen tycker. Det är olika skäl sådär. Man kan ta Mali och så kan man googla de gamla vanliga namnen och så får man se. Och de här operationerna är lite festliga sådär i, ja, faktiskt. Ja, och operationen Barkhane och ta Kuba, det är lite sådär alltså. Jag vet inte, vi var inne på Kuba nyss kanske sådär, och jag vet inte, Barkhane, jag vet inte, jag tänker på de här invasiva arterna som brukar komma till vårt land och förstöra olika virkesupplag och sådana grejer, till exempel. Ja, vi har pratat om massa olika gubbar från 1800-talet, och vi har slagit nu senast ett slag för Carl Fredrik Liljevalch. Och ja, hur det här var egentligen, ja, det är ju liksom, han slöt då Sverige-Norges första handelsfördrag med Kina, och ja, jag vet inte, ni liksom, då förstår jag de flesta liksom så här, men jag föreslår att ni läser igenom de här texterna, för det kommer ju tillbaka, det här är ju som att gnugga in liksom så här alltså. Ja, men det här är ju någonting som ni känner igen nu faktiskt. Så här, det låter som den tjatiga fadern här. Ledde adoptionscentrum vägrar svara på frågor om larmen om stulna barn. Ja, man kan ju tycka att det skulle vara någonting som skulle få folk att reagera. Men inte riktigt ännu. Inte riktigt ännu. Det är trots allt mina barn och andras ungar som gäller här. Mm. Men vi ska ha ett samhälle ändå. Ja, och Kristersson, han är ju som vi har sagt rätt lång tid och med viss emfas en rätt så oskärmig typ helt enkelt. Vilket för övrigt inte är något sådär särskilt unikt kännetecken för just honom i politiska
marionettsammanhang, det kan man säga så. Och några andra politiker än marionetter, i alla fall några som är värda namnet, det finns inte. Det har aldrig funnits av det här gamla vanliga historiska skäl, eller de här gamla vanliga historiska skälen som vi sitter och repeterar ur olika perspektiv. Jaha, och det var ju väldigt oväntat att han inte ville svara på de här frågorna. Vi fattar oss ju kort, och det är väl en annan grej som man kanske ska tänka på i det här, att från början då, för länge sedan, alltså decennier sedan, alltså innan plattformarna till och med, då var det ju så här när man skulle ha någonting sagt och så då man kunde ju mäta så att säga, vad fick man för resonans i det man förmedlar då. Och det här var ju lite knepigt på så vis att det vart ingen alls. Så alltså det gick inte att skriva, nu som jag berättar nu här, då kan jag säga 1931, och tänker jag, det är bis liksom, och ja, Japan, Pearl Harbor och det här, då har ni igen ett mönster, må vara en så litet alltså, men det finns ett mönster direkt alltså, ni, och som och det här, att titta nu slänger de en jävlig sjön igen liksom, ja, och så vidare, och det är för att det inte ska bli religiös revolution liksom. Jaha, är det inte kineser så är det någon annan liksom. Eller så, eller japaner, förlåt. Ja, och då fick man liksom skriva ett inlägg som var lite eller som en kommentar eller vad det var. Det blev lite långt helt enkelt. Och då hade ju 9 av 10 hade ju somnat då, va? Innan de hade kommit till mitten ens. Det där blev för jobbigt, alltså det gick inte. Men det var ju bara mala på då. Så där, så man blev några fler och som gjorde samma sak då. Och ja, och sen fick man själv då låta bli att berätta då världens historia då för 1000 år då i ett kommentatorsinlägg någonstans på Aftonbladet. Så det var lite opraktiskt helt enkelt. Eller som någon elak människa sa i så här inuti systemet då, som på hög nivå sa att jag skulle minst upptäcka att det var tämligen opraktiskt att ligga 100 år före min tid. Jag föreslog liksom att jag tror jag ska flytta på de där 100 åren istället. Det är nog det som är grejen alltså. Jag tror jag ändrar på tidsaxlarna. Jag tror det är mer effektivt faktiskt. Och det tror jag faktiskt att det är. Med facit i hand så konstaterat att det är så. Ja, men hur var det då 1931 till exempel. Om man nu visste att systemet kunde bli skuldmättat. Finns det verkligen någon som helst chans att den här covidiotin är någonting annat än planerad? Man har ju liksom från start på det här systemet vetat om vad det här ska landa i. Det är liksom inga jubelår var liksom inte uppfunnet bara med slump för att vara snäll. Det var för att förtroendet för systemet inte skulle vara kollapsa, men eller skulle kollapsa, men det är så att säga, det tricket går ju inte nu, för nu skulle vi ju så ändra kreditbeteende och ta direkt höjd för nästa skuldavskrivning. Så vi skulle ju gladeligen samla på oss 1000 års såna där skuldsedlar då, eller motsvarande. Vi skulle ta så stora lån vi kunde till exempel, om inom ramen för det här då och så vidare. Så det går inte den här gången. Det är så att säga trovärdighetsmässigt dött i den ändan. Det finns alltså ingen chans att covidiotin är med den så att säga ekonomiska nedgång den har medfört. Att någon, så aldrig någonsin funnits en möjlighet att det har varit någonting annat än en setup för att skapa politisk trovärdighet för den ekonomiska nedgången eller den ekonomiska kollapsen. Och just i det här tillfället, alltså vad nu liksom, då blir det dessutom problem med betalningssystemen. Och PayPal, de har snor pengarna och, ja, och så vidare så här. Jaha, ja, så kan det bli, ja. Men det hänger inte ihop alltså, det gör det inte. Det är visserligen samma lilla sketgäng som det var redan då. Fast nu är det ännu mer förfinat och de har ännu bättre styrning och kontroll globalt. Det som är nu, ja,
Det fick gå inte att jämföra med någonting. Och jag menar, dåtidens imperialist, nej, alltså det är ingenting mot vad det här är. Och alltså redan på den tiden när det begav sig, så begav det sig i Shanghai till exempel. Det var inte bara i Lissabon som flickorna fanns. Och så vidare. Och som sagt, det är samma gamla vanliga mönster, samma gamla vanliga struktur, samma gamla vanliga modus operandi. Samma gamla vanliga töntiga planering helt enkelt. Ett gäng muppar. Ja, konstexperten om bluffen. Inte ett dugg förvånad. Ja, vad ska vi säga? Hälften av alla konstverk är bluffverk. De är helt från helt påhittade konstnärer och så vidare. Och ja, vad fan ska man säga? Det är ju återigen den här idén med att lyckan finns i en guldkista vid regnbågens fot. Den är lite tunn alltså egentligen, rent intellektuellt och moraliskt sett den tanken. Men det är, den är väldigt omhuldad av väldigt många människor fortfarande. Det är den filosofiska materialismens själva fanborg helt enkelt. Rikedom ger glädje, eller så att säga själslig fattigdom, det finns inte. Det går inte att bli olycklig med pengar, helt enkelt. Man är själsligt stimulerad av pengar. Särskilt om man sitter själv med dem på hela jorden, då är man jättebra. Jaha, amerikanska justitiedepartementet finns nu inblandat i den amerikanska valprocessen. Och det kan man ju säga, det amerikanska justitiedepartementet är väl kanske möjligen en av de mest korrumperade instanserna på planeten utanför Sverige. Utanför Sverige. Men det amerikanska justitiedepartementet, alltså det svenska justitiedepartementet, det är faktiskt ett gäng samvetsgranna och moraliska förebilder för befolkningen. Vilket alltså säger en del om befolkningen i så fall. Det kan man ju säga är sant. Ur det perspektivet, vi har den ledning vi förtjänar. Och då kan man ju undra hur det kommer sig att det inte har blivit något bättre. Ja, återigen, det är som sagt den här filosofiska materialismen som gör att vad är det högre värdet och vad är värt något egentligen? Och vi börjar komma ner på de frågorna, att det fortfarande ännu inte finns svar på varför abborrarna missbildas i Norrbotten. Och det kan man ju undra då till exempel, hur det här egentligen kommer sig och vilka intressen har verkat ledande som har lett fram till den här situationen som vi nu befinner oss i. Och man får väl, för att citera Axel Oxenstierna, säga så här: i Norrland har vi ett. Ja, och det kommer vi tillbaka till hela tiden, så det är ju liksom ingen, ja, ingen fråga på det viset egentligen. Det är ju liksom samma sak. Storbankerna, häpnadsväckande nog, så ja, de kartlägger inloggade besök och kartlägger människors vanor i form av metadata då till exempel, som då säljs vidare eller förs vidare och så vidare. Och det kan man ju tycka är helt okej. Och de som tycker att det är helt okej får väl tycka att det är helt okej. Men allt fler människor börjar inse att det där är inte riktigt lämpligt alltså. På det viset. Det må ju vara så att man skiter i integriteten för man har ingenting att dölja på det viset. Men man får samtidigt se det som att det är ju inte själva risken egentligen att man har någonting att dölja, för då borde man ju rimligtvis, utan frågan är om det inte är den andra sidan då på den här ekvationen som faktiskt kan börja använda det här för att exploatera på ett sätt som, och vilseleda alltså i det här. På ett sätt som inte alls är önskvärt för samhällets bästa ur ett långsiktigt hållbarhetsperspektiv då. Det kan man ju tycka. Det borde ju kunna fungera och räkna ut det då. Jaha, och vi får väl, ja, det är ju lite sådär halvspeciellt. Det är ju då det vi har tjatat om i, ja, jag vet inte hur länge, men det är många år. Och det är ju lite sådär halvklassiskt det här med tolkarna. Och amerikanerna då, de har ju då börjat med att lämna Afghanistan då. Och då blir det ju, frågan uppstår ju då, vad kommer hända med de här afghanerna då som har hjälpt USA då i Afghanistan? Och de ligger väl inte sådär jättebra
till hos talibanerna. Och talibanerna i sig är naturligtvis också en CIA-produkt i delar, relativt betydande delar ska vi säga, så här, inte obetydliga delar utan betydande delar. Och, men det kommer ju naturligtvis bli så här att ju fler människor som kan snacka och berätta saker om hur verkligheten ser ut, ju fler människor löper också risk att bli utsatta för de här entiteternas, så att säga, försök till informationsspridningsbegränsning, kan vi väl kalla det för då. Och det är ju lite speciellt. Det är de här speciallagarna då för migration då, där man tycker att man ska, så att säga, ja, man ska föra de här någonstans, eller så att säga svara för dem någonstans. Då har man kommit på en briljant idé i USA, eller Joe Biden har som vanligt tänkt till ordentligt det här, och för att säkerställa att de här människorna inte ska bli utsatta för en massa, tolkarna till exempel, som har blivit utsatta för en massa otrevligt våld från talibaner och som alltså är CIA-kontrollerade också, för, alltså verkligen undvika, det säger han kanske inte just att de är dem, men man skulle kunna tänka sig att de, det kan vara en bra grej att skydda dem mot, så då kan man flytta på dem där då. Och då har han då, ja, bestämt att man ska ha, ja, en safe area på Guam till exempel, där det finns en amerikansk militärbas och så vidare. Och ja, och då kan man ju tänka sig så här att de här människorna, det finns ju egentligen ingen, så att säga, stor motivationshygienteori bakom att de skulle flytta till USA. Det vill de väl förmodligen inte. Och där är det ju, så att säga, ännu mer livsfarligt då med CIA i så fall. Så det har de, kan de räkna själva, att det ska de nog ge fan i liksom. Och har de någonting att berätta i de här sammanhangen, men då är det väl naturligtvis så att en amerikansk militärbas som är, så att säga, rensad från element från den djupa staten är naturligtvis en ganska bra grej att ha då. Men det handlar ju inte så mycket om att döma de här till någonting hit eller dit. Utan det handlar ju om att skydda dem, helt enkelt. Och det kanske man ska tänka på i de här sammanhangen. Om det nu är så att det här har hållit på globalt under så lång tid som det ändå har gjort, då lär det ju finnas en och annan ur lokalbefolkningar som faktiskt är i behov av skydd på riktigt nu. Man skulle kunna tänka sig det. Det måste ju ändå vara rätt så mycket svårare att ta liv av folk som sitter på Guantanamo om man vill att de ska leva. Det måste ju vara lättare att skydda dem där, om inte annat. Och det lär ju ingen gnälla på att man sätter dem där. Det är ju ingen som kan klaga på det i så fall. Är det någon noga räknat, eller är det så här då? Är det noga räknat någon som har en bättre idé om hur man hanterar den situationen? Ja, alla tycker ju naturligtvis att det ska gå upp en limousin genom stan liksom. Och så det här vanliga tugget liksom. Och så mycket hämnd också först. Först ska vi hämnas på alla och avrätta dem så här. Och sen ska vi åka upp en kortege genom stan. Ja, men succén är garanterat given. Helt säkert. Det är ett lite för banalt sätt att tänka för att det ens ska kunna ha bäring på verkligheten. Man kan lika bara skita och önska sig sådana korkade grejer. För det är bara korkat och ingenting annat. Jaha, en annan detalj är Runar Sögaard. Han har gjort ju försök där och ja, det må ju vara lite taffligt hit och dit sådär. Så där, man skulle avslöja dem House of Sweden och såna här grejer. Och kanske det är så mycket ont i Runar sådär. Det tror jag, det ser inte ut så på ögonen egentligen. Så han verkar inte purfalsk sådär i alla fall. Inte elak. Det tror jag inte. Nej, jag kan ha fel. Så det är inte det, men intressant i alla fall, han döms till fängelse och näringsförbud för en massa saker så här. Och det kan man ju säga, så det kan ju säkert hända i Sverige och utan att det egentligen har förelegat så, de omständigheterna. Och det må ju vara så. Och det blir lite intressant att se hur den här utvecklingen, för han har uppenbarligen stuckit ut näsan rätt så rejält angående den djupa staten, även om jag inte är säker på att han använder det uttrycket då, så. Men, och det vore ju intressant att se vad det här tar vägen då. För ja, att det finns politik inom det svenska rättsväsendet, det tror jag inte att egentligen någon
förnekar. Alltså det är ett politiserat rättväsende, en politiserad polis, en ja, politiserad militär, alltså ja, vad ska vi säga? Stockholmsbyråkratin. Ja, men så. Ja, och ja, det där blir faktiskt lite spännande. Det ser vi fram emot och hoppas faktiskt att det här blir på det sätt det ska bli. Vad det nu är, det vet inte vi riktigt, för vi har ingen insyn i det här riktigt. Men bara det förekomsten, den säger någonting i alla fall. Det är alltså inte så att medierna säljer lösnummer, och det är deras högsta dröm i världen. Deras alltigenom ledande målsättning är opinionsbildning. Det är att kratta manegen i en önskad riktning. Jaha, och ja, det här med savoir-faire då, eller hur man beter sig, eller protokollet då, det är väl kanske inte underlivsporslinets främsta delgren då i vad han företar sig nu för tiden. Och det är ju, ja, underlivsporslinet gör sitt jobb precis som man ska. Det kommer finnas en och annan royalist som blir galen på den där nu. Och sen kommer det som kommer gällande de, så att säga, kungahusen. Det kommer ju ändå, så det, ja. Då var det väl ingen deras sidan då. Då får vi bort med hela skiten då, tycker de sen. Och det är väl ungefär kvintessansen i den delen. Endast vaccinerade får vallfärda till Mecka, tycker MBS. Och det får man väl säga helt så där. Ja, men, men fan, MBS, alltså, du måste väl alltså ändå kunna titta lite på, liksom, underrättelsetjänsten måste ha upptäckt att de har upptäckt det här med covid nu. Alltså det är någon form av bedrägeri i de här sammanhangen. Och dessutom borde väl ändå vara så att, ja, Gud fader då, han är ju då det, alltså, allsmäktig ändå. Vad är det för jävla allsmäktighet om man inte ens slår på lite covidioti liksom? Och så vidare och så vidare. Så här. Det där är ju, vad ska man säga, en, det är en fin, alltså nu ser man så här, religionen rår ju inte på covid, det är uppenbart. Det är ju uppenbart, det är ju liksom, endast vaccinerade får vallfärda till Mecka, det räcker inte att vara religiös. Punkt slut. Så. Ja, och då rår inte religionen på covid. Nähä. Vad är det för jävla allsmäktighet hos den guden då? Gud bestämmer ju uppenbarligen inte. Han får ju vika i det här. Och man får nog säga så här att utan att för den skull, så att säga, vara allt för insatt i hur alla muslimer på hela jorden resonerar, så kommer i alla fall några stycken helt säkert tycka att nej, men det var fan är detta för skit alltså. Ja, duger inte ens till det liksom. Det kommer finnas någon form av självrannsakan i det här. Det är bara så. Och det är väl ganska bra att den här, så att säga, nyanseringen eller sekulariseringen tar vid just nu. Parallellt som det också gör det i Israel då. Det är lite bra. Ja, vi har ju som vanligt då när det gäller det amerikanska presidentvalet en hel massa saker, massa skit från den djupa staten, och det är kopiösa mängder, och som jag sagt tidigare, det här blir en vecka att minnas. Och har man inte röstsedlar, och med det menas alltså giltiga röstsedlar, inte några man har hittat på, tryckt hemma, tillverkat och så vidare, det gills inte. Då har man inga röstsedlar, då har man inte vunnit någon val heller, och då är det ju som det är i det här. Och det är en rätt så dramatisk utveckling i de delarna, och det är hur man ska stoppa det. Det är väl inte helt lätt. Idag kommer det att komma någon form av utspel i den delen, och det kommer naturligtvis att bli dramatiskt. Så att vi skulle slippa mys den här veckan ytterligare, att vi är färdiga nu idag, det kan vi nog bara glömma helt enkelt. Och BB39 brukar vi ju säga,
Och vi var hyfsat ensamma om det faktiskt, vill jag påstå. Och det finns en magnifik symbol i allt det här. Och som ni vet då, BB-39, hon ligger på botten i Pearl Harbor. Och Pearl Harbor blir anfallet av Japan. Och Japans anfall mot Pearl Harbor var då planerat av den här Hideki Tojo. Ja, och så vidare. Det går runt. Och så är det liksom samma. Och hon var ju dessutom en gammal skuta, höll jag på att säga, med ett gammalt slagskepp, ett dreadnought från första världskriget som var uppmodifierat ett antal gånger, och hon pysslar bara med, så att säga, marionettseglingar. Hon var aldrig i aktiv strid, och ja, det finns en massa. Hon var ju med då, ja, jag föreslår att ni slår upp den här båten, alltså det så tänker ni efter, så här, fan, den verkar vara den här teaterskutan, alltså, så. Titta och läs, så ser ni. Pride Mike är en lika hängiven militär naturligtvis som han är flygargosse. Ja, eller hur man nu ska vara elak. Men ja, på tal om militären då, så är Pride Mike i alla fall, det är vår kära ÖB. Och det finns ju, det är inte bara Törnell alltså, som var redan på 30-talet, men det var det inte riktigt, ja, lite senare var det. Men Ryssland skakar om Europas säkerhetsstruktur, säger Pride Mike, som inte är ett dugg politisk. Och ja, jag vet inte exakt. Han håller sig rätt långt över, ja, där man skulle kunna kalla det för träff, om jag säger som så då. Nej, jag vet inte. Det där är ju lite så. Pride Mike verkar inte ha liksom lägeskartorna riktigt uppdaterade, eller så är det som så att han, han skjuter provlag. Nej, det gör han inte heller, alltså. Utan han vet precis vad han gör, och han är tillsagd att göra som han gör. Så är det också. Och han gör inte med någon större frivillighet, det kan man ju konstatera. Men han har ett långt och fint förordnande nu i alla fall, så det ska inte bli någon ändring till något annat, utan nu ska han göra som han är åtsagd, och det ska vara säkert det också. Inte massa idéer här nu. Ja, så man kan säga att det blir lite grann som det omvända mot den här, vad hette han, Lars Wildräng, va? Var det så? Jag tror att det är lite så. Det blir lite omvända, det blev inte den här andra grejen då. Det var ju lite synd. Det blev gå till botten med Pride-flaggan i topp helt enkelt. Det är lite roligt. Jaha, vi kan tänka oss så här att så säljs det ut av bankerna. Och ja, är det någonting som folk kommer att köpa? Hur länge kommer de att köpa det? Ja, man kan ju säga så här, när de har problem med sina betalningar och de inte får tag i sina pengar, då spelar det egentligen inte så stor roll vad bankerna säger om någonting. Det är väl den ordningen man får se det i, va? Så man kan säga så här att om man vill ha folk avigt inställda till bankerna och att, ja, gör vad ni vill med bankerna, förstatliga skiten, bara jag slipper det jävla eländet som de där ställer till hela tiden. Ja, då, någon väg måste man ju ta. Hur många möjliga vägar finns det för att nå en hög verkningsgrad, alltså en hög effekt med liten insats? Vänta nu, har de sagt någonting om kontant? Nej, det har de gjort, ja. Ja. Mm. Och de här olika betalsajterna då, ja, det är ju lite sådär, AdSense och PayPal och så vidare. Ja, det är som det är. Men i energisammanhang, allvarlig incident på Ringhals stoppar elproduktionen naturligtvis. Det är tidstypiskt, samtidigt som man från annat håll då redovisar att man nu driftsätter, eller bygger och driftsätter reaktorer med annan teknologi som för det här vidare till något helt annat än vad det har varit. Och som vi har sagt tidigare, det finns en uppsjö med, så att säga, immaterialrättsliga tillgångar som har hållits dolda för mänskligheten under lång tid. Vilka som är bäst på banan i de sammanhangen behöver vi inte nämna. Jaha, brittiska armén blir lite trackad då för att man gör
ett mem då som ser ut ungefär som en porrsida med en, eller med en andra världskrigsveteran i fronten på en röd soffa. Och det är lite sådär halvtråkigt för Kajalis det här. Och han ligger lite halvskrynkligt till nu, Kajalis, tycker jag, så det är hos allmänheten. Han tycker ju då liksom att om man ska ta det så länge lever alla kvinnor och män som år ut och år in försvarar länder och hej och hova, säger Kajalis. Och ja, om det nu är så, om det finns några krig då. Men finns det egentligen? Under de senaste 100 åren har det verkligen funnits några krig på riktigt. Som inte har varit konstruktioner. Skapade av den djupa staten. För att gynna enskilda nyttomaximeringsintressen. Har det verkligen funnits några krig på det sätt som har beskrivits? Har det inte legat andra krafter bakom det här? Har inte de här beskrivningarna hela tiden varit grissmink? Har det inte varit så? Svaret är faktiskt helt givet och inte särskilt populärt hos alla svenskar. Så kan vi väl säga då. Eller hur? Så kommer vi då till den här, det förhatliga brottet. Det var inte det som var det förhatliga brottet, utan det lite speciella är ju det här. Att jag delar då ett klipp och med lite så här experimentstatus. Jag delar från Maria Markovic den 12 juni 1913 delar jag det här. Och det här är den här presskonferensen då. När då senaten håller ett, ja, så att säga, en briefing eller en presskonferens då, och talar om då att det här med covid, det är liksom kalanka big time, va? Och man har då, ja, läkemedelsindustrin, alltså teknologiföretagen då, och stora medier och WHO och de här, de kommer att ställas till svars för de här förehavandena som man har hållit på med i covid-19. Och det här är lite komiskt. För sen idag då, tar jag samma sak igen då. Fast jag tar bara bilden från det här, alltså en skärmdump. Så, och lägger upp, och då smäller det. Och under anförande av då att förra året hade jag faktiskt flera stycken sådana här som var olämpliga att dela. Okej? Så nu vart det extra olämpliga 24 då. Ja, sådär. Men Facebook får väl stå för sig då. Och då kommer de få göra vad det lider också. Och det är väl egentligen inte så mycket att be för. Det är nu så att den amerikanska senaten till delar har talat om vad de tycker i den här frågan. Och det är ingenting som går att negligera för någon. En senator från en amerikansk delstat är ju liksom en del av världsekonomin och företrädaren för den då. Det är ju lite som det är, faktiskt. Det är bara så. De här stora delstaterna är stora delar av världsekonomin. När det gäller då hur det här har, så att säga, spelats ut med, ja, Anthony Fauci och WHO och Tedros och Umeå universitet och gensaxen och så vidare, i all oändlighet så här. Och de här lögnerna angående Joe Biden för att installera honom, valfusket och så vidare och så vidare. Svenska medier har ju ställt sig i en position där det kommer bli mer än svårt att återvinna någon form av trovärdighet någonsin under, ja, den här generationens livstid i alla fall. Det är helt säkert. Och underrättelseporslinet, han gör ju sitt jobb. Och i amerikanska medier säger man ju liksom, där kritiserar man ju Joe fortfarande, eller Joe Biden eller underrättelseporslinet då, för hans tämligen mediokra framträdande då. Sådär. Men man får nog se det lite för vad det här är egentligen. Det är ju liksom ingen idé att dansa på det sättet. Men det är möjligt att det inte har kommit längre i den delen i hos den amerikanska allmänheten. Visst, så kan det absolut vara. Och ja, det här med, ja, munblöjor och hela jävla kittet. Det är, så att säga, utagerat nu. Det här är intellektuellt dött. Det sa vi för ett antal klipp sedan redan, att hela den frågan är intellektuellt död. Nu kommer det andra frågor av
mer signifikant natur, större historier. Det var väl också så här att den här kinesiskan som håller tal i USA för, och talar då om den kinesiska delen som motverkar då Kinas kommunistiska parti. Och där har vi sagt då alltid att ja, Kinas kommunistiska parti är uppenbarligen infiltrerat av den djupa staten. Och om det nog bara består av den djupa staten, ja, möjligen eller möjligen inte. En intressant aspekt för det här, det är en gammal Marvel aspekt på det här helt enkelt. Så här, och det är den här Fu Manchu. Och det är, han är pappa till Shang-Chi. Ja, och det här får ni googla igen. Det här är speciellt. Det här är speciellt. Och det kan väl vara så. Fu Manchu, han var hyfsat elak och ja. Shang-Chi, han var god. Så. Och det första Xi Jinping gjorde, det var att se till att han inte skulle få PLA i ryggen. People's Liberation Army alltså. Så han gjorde sig själv till chef för PLA. Och sen sparkade han 300 000 pers, det första han gjorde då. Och sen har han sparkat på där. Uppenbarligen så finns det de han inte är nöjda med där. Och då är det frågan, vilka är han inte nöjda med? Är det de som är stenhårda kommunisterna då? Som, ja, som han själv då? Eller är det något annat här som det handlar om? Han kom i alla fall överens med Vladimir Putin kan vi säga. Och Vladimir Putin, han tycks komma bra överens med Mohammed bin Salman. Så tycks vara så i alla fall. Mm. Ingen tycks komma överens med Stefan Löfven. Mm. Är inte det konstigt? Är inte det konstigt? Den djupa staten finns i Kina. Det tycks många glömma bort. Av olika skäl. Och som jag sagt tidigare, den djupa staten är global. Kina kommer inte åt den djupa staten i Kina med mindre än att Washington har hanterat den djupa staten i USA. Så är det också. Det har vi sagt rätt många gånger, tror jag. Sådär. I ja, Sverige så minns vi då Sven-Erik. Och ja, det är ju lite speciellt med svensk media och svensk politik när Sven-Erik Alhem pratar om att man ska åka 4-4 bilar in i Sverige, för då kan man inte, blir man inte kollad av tullen, de har ingen personal för det. Då kan de inte uppfylla säkerhetskraven för personalen, så då kan de inte göra det. Men man skulle ju kunna se det som en konsumentupplysning för de som håller på med trafficking av olika former då. Man skulle kunna se det så också, men det var en ren miss av Sven-Erik att göra så. Alltså. Det var inte för att få bred spridning på det här på en gång, det var inte därför han sa så där. Nej, det var det inte. Och nu kan man ju konstatera då att i USA kommer in lite, så att säga, oönskade människor i USA från olika håll. Och det är ju på något vis som man upplever som att de, ja, det är någon form av syfte bakom att göra det här alltså på något vis. Det verkar liksom organiserat det där. Det är ju konstigt. Att det är så menar jag. Varför skulle någon göra sånt? Jaha, och nu finns det förslag om att ja, stycka upp Amazon och de här stora techföretagen, och det kan man väl säga är en väg. Och börja i det här, ett annan väg är ju, ska man ha dem kvar så måste kanske regin, så att säga, manusförfattandet vara ett annat än ett som syftar till enskild vinstmaximering, kan man ju säga. Och i vart fall inte i sån här utsträckning, nej det går inte alls, det är liksom ingenting. Information måste vara någonting som är allmänt så att säga i den delen. Ju mindre transparent det är, desto sämre är det för alla då med tiden. Jaha, vi ser väl lite grann att det dör folk i Clinton-sammanhang, och den som kom med den här idén med när, eller att Loretta Lynch och Bill Clinton hade träffats på flygplattan då, eller ja, flygfältet där i sina, eller i privatplanen där. Han dog
Och ja, det är, vad ska vi säga, det är ju en gammal historia det här, och det kommer ju tillbaka. Men som sagt, vi ska inte helt förkasta då att det är så in i helvete dumt alltihopa. Så att, och ända bak vid det här Whitewater då, alltså man säger så här, det fanns ju till och med ett flipperspel efter det där, alltså på 90-talet liksom, som redan där visste nästan alla att det var någonting jävla konstigt där. Det verkar som man odlade det där faktiskt för att behålla det på något vis. Det kan ju inte varit exakt, eller varit exakt omöjligt att sätta de här lökarna. Det kan inte ha varit det. Finns inte på en karta. Och så var det där egentligen är för någonting, det får vi väl se. Och det må ju vara det ena eller andra, men vi lär få se vad det är för någonting. Och att det har varit mycket dåligheter, det är helt givet alltså. Och man kan ju undra då liksom med Bill Clinton där. Men allvarligt talat alltså. Och Monica Lewinsky hade varit anställd av Kreml. Ja, men alltså, och Secret Service, de sov då på jobbet allihopa, alltid, hela tiden. Det gjorde de. Och det var ingen av dem som kom på idén med att gå till chefen och säga, chefen för fan alltså. Det kan ju ta en ände med förskräckelse om vi låter det här fortgå. Han får väl hålla dicken i styr liksom. Dicking bimbo, still dicking bimbos at home liksom. Jag menar, jaha, ja, men det, ja, vad fint. Och det är Amerikas förenta stater vi snackar om här. Och säkerhetstjänsterna tyckte det var lite som små okej då, eller? Det är ju liksom inte 1940 det här. Det verkar ju liksom lite väl. Mycket. Som sagt, man får tänka. Det kan ju vara, alltså det är i alla fall grader i helvetet när det gäller de här grejerna. Och vi får väl se var exakt det landar. Det är väl lite oklart än så länge. Och i Arizona då så säger man ju då att har man inga valsedlar, då har man ingen seger helt enkelt. Så enkelt är det med den saken. Och det lär ju visa sig, och det är ju idag det ska då ha räknats klart. Och nu är väl inte all analys färdig på pappret, eller ja, den är färdig i verkligheten helt garanterat, men det här ska ju alltså spela ut sig då i kombination med en rad andra olika företeelser ur olika perspektiv i en rad, eller i rader av sekvenser så här, för att opinionsbildningen ska bilda då ett nätverk som är möjligt att korstabulera fram då. Och det är ju det själva, den vanliga manerskrattningen som vi snackar om. Och ja, idag är en sån dag, Donald Trump fyller år. Och ja, i NATO så gör man en klassisk djupa staten-variant där, och de kommer då protestera då, kommer NATO att göra, mot den här. Man placerar ut då missiler, landbaserade missiler då från rysk sida. Och det är ju lite speciellt, det vill säga det som normalt sett alltid NATO har ägnat sig åt i det här. Och det är naturligtvis till och med så att en svensk snart begriper att om ett finger pekar ditåt, så pekar liksom tre fingrar ditåt. Så. Och ja, det vanliga, man anklagar den andra för att ha gjort det man själv gör och har gjort. Och ja, så kan man ju bygga om det lite grann. Jaha, vi kan se att det måste, ja, ge oss på Iran, säger senator Mark Rubio. Kraftfullt, eftersom två krigsskepp har, ja, passerat över Atlanten. Vänta nu, vänta nu. Och så har vi det där igen, en gång till. Vad var det nu? Hur var det nu? Vänta. Man anklagar någon annan för att, för USA, de har bara liksom, det är runt egna kusten. Ja, yeah, men så är det ju. Och det blir ju så sagt inte sådär
Jättetrovärdigt. Alltså det opinionsbildningsmässiga syftet bakom ett sånt här utspel, det är ju faktiskt att folk ska fatta liksom. Men det är ju för fan det de att pyssla med själva hur länge som helst. Och det kan ju ingen missa. Så, det går inte att missa. Ja, det är mygel och Rickard Bergström, Sveriges vaccinsamordnare, han har minsann haft sin mail ute och cykla som man inte ska ha. Och då kommer det ju lite sådär, det är nästan lite billigt det här måste man säga, för att han utreds nu efter mejlaffären här av justitieombudsmannen, och då kan man ju säga så här, men vänta här nu, det här var ju klassificerat material alltså som han har hållit på och svängt sig med i de här sammanhangen. Jaha, vadå då liksom? Men vänta, alltså de här systemen som ska skydda mot att det händer, varför slog de inte larm liksom? Vadå, finns det inga sådana system? Vad fan liksom? Nej. Men då undrar jag nog, och varför finns det inte sådana system då? Vad är tanken bakom det? Är det att alla ska ta reda på om det funkar själva eller inte? Eller vad? Finns det fler register på drift kanske från andra myndigheter också? Nej. Och hur vet vi det egentligen? Jag menar, jag kan väl tänka mig så här att om man ska vara sån, alltså, vadå, utrikesdepartementets hemliga arkiv? Tänk om det kommer på driven. Det lär ju finnas en del från genom åren. Eller? Ja, men så. Man kan väl säga så här att det där luktar så billig teater om den här Rickard Bergström och hans justitieombudsmanna utredning som han är utsatt för. Alltså. Att man får nästan intrycket att det var liksom ägnat åt att uppdagas just för det då. Nu när folk ändå är så känsliga i fråga om den här covidiotin och den effekt som den har fört med sig i det här. Får man nog fan tänka på nu. Och den här Rickard Bergström kommer väl då att så att säga resa frågan, eller inte han i sig, utan det som det här innebär implicit är ju att människor kommer säga, men vad fan är det här för någonting egentligen? Och det är nollsäkerhet på allt det här. Det här är ju patientsäkerheten. Det är ju bara klimatkrisen som är värre än patientsäkerheten. Höll jag på att säga. Men, ja, ni hajar själva. Så. Det där är ju ett jävla skämt. Och folk kommer att fatta det nu. Det är bara så. Det är länge sedan det här är planerat. En EMA-topp då, det är ett sånt här rådgivande organ för, eller läkemedelsorgan, de tycker att Astras vaccin bör stoppas även för dem över 60. Och det kan man ju säga, det måste ju vara en briljant reklam alltså. Så, och det som vanligt kokar in till samma skit. Jaha, Leif GV, han har börjat sitta och päsa i soffan då igen, och ja, kapten Klänning och Grodmansligans ledare träffades i fängelset, säger Leif GV. Ja, om det skulle visa sig att de här har en del andra ägg i samma korg då, så kan vi uttrycka det som. Då visar det sig att då har Leif GV stoppat dit sina också då, i så fall. Och det verkar ju vara ett säkert sätt, för det verkar ju helt otroligt där. Man kan nästan ställa sig frågan, men hur vet Leif GV det? Har de kommit till honom och bekänt då liksom att Leif, vi träffades i fängelse, bara så du vet alltså. Så vi har inte träffats tidigare. Eller hur fan gick det här till? Har han kontakt med de här gökarna egentligen? Vänta här nu. Polishögskolan. Nu ska vi tänka till här. Nu ska vi tänka ordentligt här. Polishögskolan, kapten Klänning. Polishögskolan, polisprofessor Leif GV Persson. Vänta här nu. Den skarpsinnige dekativen liksom. Under hur lång tid då? Jag menar, sprang den här då framför näsan på Leif GV under hela tiden? Det var inte så att det inte var snack i korridorerna.
Man kan ju till och med säga så här att Leif GW kände ju till den inhyrda konsult som gjorde chefsbytesmötet med Göran Lindberg när han lämnade intervjun. Varvid det här larmet löste ut och hela den politiska adeln kom stormande för att stilla vågorna. Men varför, Leif, hur menar du liksom? Hela tiden. Men ni känner inte varandra. Ni jobbade visserligen på samma ställe. Ni var de två högst upp hit så där. Alltså, en var rektor och en annan var polisprofessor där. De kände inte till varandra. Nej. De gjorde väl inte det. De gjorde väl inte det. Ungefär så man får någon känsla av att det luktar lite Doris Hopp här. Man hör Doris vingslag, hennes änglavingslag liksom. Det var väl ingen som var så. Men, ja, hon kanske ja, ändå var bra. Mm. Det där är ett helgon som kommer falla. Så var det med det lilla helgonet. Inte så litet i och för sig. Omfångsrikt. Framförallt. Kina till G7, världen styrs inte längre av ett fåtal. Det kan man ju säga är väldigt sant. Vänta, nu ska vi tänka till här. Ett litet fåtal. De sa ett fåtal alltså. Ett fåtal. Det är inte ett fåtal längre som styr världen. Kan det vara samma fåtal? Svenskar. Som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas skuld. Det kan vara det. Det är ju ett fåtal båda delarna. Det kan ju vara olika fåtal, absolut. Fine. Och det är ingen som säger att det här fåtalet liksom svenskar har någonting med några globala frågor, liksom telekom, infrastruktur, kraftförsörjning och de här grejerna. Det är ingenting som säger att det är så. Nej. Det behöver det inte alls vara. Och det går inte långt bak heller. Alltså. Det är inte alls alltså. Och det är inte alls de här flera hundra åren och nu pratar ju för sig Xi Jinping oftast om 200 år, så vi håller fortfarande på med lite grann med marscherit och de här grejerna. Men visst, absolut, det är 200 år så, det vi håller med. Så, vi är absolut med tillbaka till då konferensen i Wien 1815. Det är vi absolut. Och ja, vad ska vi säga? Ja, världen styrs inte längre av ett fåtal, och då drar han till med att en liten grupp länder då kan ta beslut om att avgöra världens öde, och det är ju som sagt kanske lite fint då av honom. Och ja, han är talesman för den kinesiska ambassaden i London, i den som säger det här då, men i de här sammanhangen så, ja, vad ska man säga, det är genomarbetat helt enkelt. Det är ingen som håller på att skjuta från höften på sin lilla kant på det viset. Det är koordinerat, var så säker. Då kommer vi ner på Leif GWs nivå igen i de här sammanhangen. Då blir det Stockholmssyndrom mot Stockholmsbyråkrati. När Clark Olofsson ger fan i om sms'en och kommunicera näsa mot näsa istället. Och ja, det är väl som det är när Trojan Shield har en logga med sjöhästar och tittar på varandra. Det var inte i alla fall enhörningar. Ja, ja, men, det är som det är faktiskt. Vi kan konstatera att Clark Olofsson har figurerat i mediala sammanhang på ett sätt som kanske inte är riktigt trovärdigt med avseende på vad han egentligen har gjort för någonting, åstadkommit. Det är ju liksom inte... Nej. Nej. Det är helt otroligt alltså, det där. Man får fundera lite på, kan man komma klart. I Israel så har Netanyahu nu slut på makt, då sägs det. Och vi får väl se vad det är krattat för helt enkelt. Han påstår att han kommer tillbaka och... Ja, det är väl inte sådär helt otroligt om det är han som har koll på att det är bara den djupa staten som har stämt där någonsin hela tiden. Då får man väl ta det, och även om han själv hade haft både bockfötter, svans och horn på synligt
så är det fortfarande vad han säger att han vill göra i det här och vad han gör sen som kommer spela roll. Och har man inte ens adresserat problemet, ja, då spelar det ju inte så mycket roll hur mycket änglavingar man påstår att man har, ungefär som den svenska politiska adeln gör hela tiden. Det är bara att konstatera det också. Jaha, FBIs superfälla nära att avslöjas, talar man om i svenska medier. Och det kan man ju tycka är lite speciellt. Och ja, då kan man väl säga så här att hur kan man då, och det var tidigt här varnades för då Anom Exposed på en sida där, så som har sedermera plockats ner. Och ja, där har de varnat då, era data går via USA och ges till myndigheter, skrev personen enligt SVT. Och man får väl nästan säga så här, det ger nästan en liten känsla av att det är så att det finns polisiär inblandning i de här frågorna, ungefär som ja, överallt annars, eller kanske främst som ja. Ja, och GVs kopplingar tänkte jag på, skulle ta en sväng om också när det gäller Lindberg och kopplingarna till Handelshögskolan, Heckscher, Boström, Freivalds och de här som rusar sig om försvar hela tiden, och Heckschers roll för Handelshögskolan, Heckschers roll för ja, vad ska vi säga, rederinäringen i Göteborg och så vidare och så vidare och så vidare i de här sammanhangen. Det är dags att kolla upp. Eli Heckscher, då tidigaste Heckschern där, som var någonting att skriva till mamma om, för han tyckte att Ostindiska kompaniernas historia kan inte skrivas därför man bränner bokföringen varje år. Ja, av någon anledning. Vem vet vad? Helt enkelt. Vem vet vad? Intern rapport avslöjar IT-brister på Nationella Forensiska Centrumet då, och chefen har inte läst rapporten förärligt nog, och det finns en massa olika brister som gör att det här blir dysfunktionellt, och det är jättekonstigt. Man undrar varför gör ingen någonting, just precis, varför gör ingen någonting, exakt så. Och sen får man tänka på varför ingen gör någonting, sådär, det är ju inte sådär skitsvårt kanske i, ja, vad ska jag säga. Det kommer fram massa saker ur arkiven, som sagt, inte bara när det gäller då japanska premiärministrar, alltså den här Hideki Tojo, och hur man kan då bara enkelt nysta upp det där numera och konstatera att det här, ja, det sitter ju till och med ihop med Arizona, vill jag bara säga, men ja, för då är det där på Harbor sjönk och sådär. Och nu visar det sig då att en, ja, israelisk kärnkraftsexpert säger att det var Mossad som sprängde i Irak, eller i Frankrike då, som blev irakiska delar då, som skulle, ja, börja så Saddam Hussein fick kärnkraft och så vidare. Och det här var 1979 då, och det var ju tidigt sådär, och naturligtvis när de här arkiven släpper. Och det är ju inte så att man från Donald Trumps sida under hans presidentperiod har legat på i de här ändarna för att den här typen av information ska släppas just vid det här tillfället och i ett ljus av det här valresultatet och de processer som pågår för att rätta till det som faktiskt är ett fallissemang för västerländsk demokrati i en öppen mening för första gången. Det har ju alltid varit dåligt, men nu är det faktiskt öppet, och nu det handlar om optiken alltså hela tiden, och det är vad det här är. Och ja, som sagt, Ryssland, de börjar med nya nivåer på de här kärnkraftshistorierna, och Sverige stänger ju sina då. Och det kan man ju faktiskt, behöver man inte vara säga att det är så dåligt då att man stänger de här reaktorerna. Det kan ju vara så att man, det går ju upp, kanske går att uppgradera på det här. Jag vet inte hur den här teknologin fungerar eller ser ut. Så det, men det ska man väl inte helt stänga för heller. IKEA fortsätter att köpa från Vitryssland, och det är ju naturligtvis som det är. Och det är andra, så att säga, deltagare där som ja, har svårt att tala om vad det är som händer helt enkelt, och det är ju inte så där svårt att räkna ut vilka det är. Att Ericsson inblandade tror jag faktiskt alla vet, det behöver man inte ens säga, och så vidare. Vilka de andra är, det inte heller så svårt att räkna ut, och så vidare.
Och nu Arizona säger då till den amerikanska justitieministern att ja, rör valsedlarna så kommer du hamna i fängelse i Arizona. Så enkelt är det med den saken. Och ja, det är ju som det är. Det kokar upp och det kokar till. Och det kokar ner. Det här kommer att bli som det ska. Helt enkelt. Advokaterna hotas av uteslutning här i Sverige när det gäller då de här avlyssningshistorierna av metadata som har skett internationellt i det här. Och det har egentligen bäring på att det svenska rättssystemet är helt vidrigt. Det har egentligen bäring på att advokater i normalfallet gör upp det här med motparten tillsammans med domaren på ett sätt som främst gynnar dem själva. Och i andra hand gynnar klienten. De själva är alltså en nyttotagande part i den här processen. Det ligger liksom i förhandlingsekvationen. Deras egen nytta i det här. Och det får man inte glömma bort i det här. Det är viktigt. Och det är ingenting som torgförs i någon stor utsträckning. Alldeles, alldeles säkert. Underlivsporslinet, han sladdrar på här och det blir mer eller mindre pinsamt hela tiden. Och när Boris Johnson visar sina skådespelartalanger på det sätt som han har gjort nu under G7-mötet i förhållande till Joe Biden, ja, då kan vi vara alldeles, alldeles säkra på att det kan inte vara så långt kvar för herr Underlivsporslins presidentskap. Och dessutom är han ju liksom, han ser ut att byta upplaga lite grann hela tiden, lite märkligt sådär. Men ja, det får vi väl se hur det är med den saken. Det ska väl inte hållas för otroligt i alla fall, att det kan ju vara rätt jobbigt att flänga runt så här på det sätt som han gör. Och då kan det behövas lite, så att säga, arbetsfördelning helt enkelt. Så där kan man ju tänka sig. Ja, och det är ju, ja, från gång till annan då, han byter ju lite sådär form på huvudet och lite käkparti och såna här grejer. Och ja, så blandar han ihop allting då, och han blandar då Syrien och Libyen och så vidare så här. Och det kan man ju tycka är lite speciellt, men ja, vi kan ju konstatera i alla fall att det har varit inbördeskrig och så vidare. Och de här har då, och, ja, det har varit lite rörigt där sedan de här började. Det här har ju gått ut på då, att man ska då kräva politiska och socioekonomiska reformer. Och det kan man ju säga är lite speciellt på det viset, att det har inte blivit så bra helt enkelt. Det har blivit rätt dåligt. Ja. Och där kan man säga så här, att någonstans är nog det här en upprepning, för jag vet, som vi pratade om tidigare då, hur det här var i Indien, va? Där sa man ju liksom att det fanns ingen chans ens att indierna skulle kunna rodda det här då. De hade liksom ingen inhemsk militär som kunde ta hand om det och hålla ordning på det sättet som Per Albin Hansson sa var inte så bra och så här och så vidare. Och Gandhi, han var ju liksom en, liksom, ja, var liksom inte ens en hippiegubbe på det viset alltså. Så de behövde liksom någon så här politisk grej, och vips så kom det någon att handahöll den här politiska grejen, va? Så räddade till sig då på något vis. Och ja, det här är ju liksom samma tema egentligen då. Nu är det krav på politiska och socioekonomiska reformer, för som Gandhi, han blåste ju under där då. Och när det här kravet uppstår då, så måste man byta, så att säga, format på kulissen för att kunna fortsätta fungera. Och lite grann samma sak med det här när man ska göra sig av med folk eller inte göra sig av med folk, eller paperklippa lite sådär kanske. Jaha, det är naturligtvis fantastiskt med våra pengar och våra aktier och allting sånt här. Och när man, så att säga, på en bostadsförmedlingssida är en nyhetsartikel med opinionsbildningssyftet att beskriva värdet på den här bostadsförmedlingssidan, alltså värdet på själva sidan, alltså, som förmedlar bostäder. Jaha. Jaja. Där kan man säga att det blir rätt tydligt. Finansiell tillgångsprisinflation. Jo, man tänker sig ett radhus då för i en Stockholmsförort som kostar 100 000 1969. Eller något sånt där.
vi säger 100 000 då, så kostar det idag kanske 3-4 miljoner. Det är samma rad, samma plank, samma allting. Jaha. Och samtidigt har det växt upp bostadsförmedlingssidor som är värda någonting. Så mycket värda att det blir nyhetsartiklar med opinionsbildningssyfte. Alltså tulbanlökar är all ära, men ja, ändå. Jaha, det är jättespeciellt mycket nu. Och ja, på Kuba tar man inte emot dollar. Och den här gangsterliran Sällberg där då, som man nästan ser på uppsynen, är ju lite sådär alltså. Och googlar man på honom en gång så kan man ju konstatera att det lär vara som det ser ut då. Eller är väl som det ser ut. Och det är ju lite sådär halv speciellt alltså. Det kommer troligen bli aktuellt med en tredje dos av vaccinet mot covid-19 för alla åldersgrupper. Men man kommer nog att börja med riskgrupperna precis som när vaccinationerna inleddes, det säger vaccinexperten Matti Sällberg till TV4. Och han säger också då, för att vara lite övertydlig och Stockholms byråkratisk då sådär, så ja, det finns inte någon orsak att tro att det finns någon begränsning för hur många doser som svenskarna kan vänta sig framöver. Och fattar man inte då får man väl för fan göra något. Alltså det vet inte. Ja, kolla influensavaccinen, de tar vi varje år. Det är inga problem, säger han sådär. På frågan om man inte bara kan öka mängden i varje dos säger han att dagens dosering är optimal avseende biverkningar och effekt. Och det är därför det är bättre att ge flera doser. Ja, men ja, som sagt, det är inte för riktigt färdigt allt i det här folkbildningsprojektet ännu. Det finns lite kvar och man kommer då från internationell sida då, visar man numera att man har en partner till Wuhan-labbet då som ger föreläsningar om hur man så att säga tjänar pengar på pandemier då. Och under 2018, det kan man väl säga är lite speciellt. Och det är lite som glasmästarens barn. Eller varning för dem här helt enkelt. Och man ska ju inte föreställa sig de här alltså, kemiföretagen och så skulle sprida ut den här typen av elände över mänskligheten. Det skulle de ju aldrig göra bara för att tjäna pengar. Och skulle det visa sig att det är så de har gjort den här gången, så har de i alla fall aldrig gjort så tidigare. Det är helt säkert. Under inga omständigheter kan det vara så. Visserligen står det då i de här ja, sådär, relativt sett gamla böckerna då i ABC-krigföring då. Och att man använder fästingar och sådana här värddjur för att sprida olika smitter och sådär. Men att det, så, skulle de, så låga skulle de aldrig vara, alltså bara för att tjäna pengar. Det finns inte alltså. Det finns inte, de vill allas bästa. Det har de alltid velat. Och det här vinstmaximeringsgrejen, alltså, det är ju liksom en grej som kommer lite på sidan. Det spelar inte så stor roll helt enkelt. Ja, och så vidare. Vi har väl ja, ett axplock av de här grejerna kan vi säga. Gått igenom idag att det återkommande mediala temat har återspeglat ett eget beteende som någon annan får skulden för då. Och Trump är galen för att han påstår att labbet, höll på att säga, vaccinet höll på att säga också, men covidiotin är tillverkad i ett labb då till exempel. Och så har man hållit på med de här grejerna, precis det vi just tog upp då. Och ja, han får skulden för det. Och 10 stycken sådana här mediala lögner har New York Post, dagen till ära, tagit upp. Och ja, det är så det ser ut. Det är inte på något annat vis. Och ja, Schweiz, som är det andra neutrala landet här i Europa, röstar nej till klimatåtgärder. Greta blev nog inte så glad för det, men å andra sidan så visste hon garanterat om det redan, så det spelade nog ingen större roll. Som sagt, det är inget läge att dela bilder på från den här kongresspresskonferensen. Det är inte så populärt. Då blir man avstängd i 24 timmar, men nu är det inte lika många timmar kvar helt enkelt. Idag fyller Donald Trump 75 år. Vi säger ett stort och varmt och hjärtligt grattis
till den amerikanska presidenten, den egentliga presidenten, och vi hoppas att det här löser sig under ordnade former enligt gällande planläggning, så kan vi väl säga. Aftonbladet fyller sin roll genom att säga att Donald Trump fyller 75 år idag, och jag tänker på Alzheimer, säger då Lars Lindström som står överst med röd understrykning. Det kan man ju tycka är lite signifikativt för det här. Och vi får väl tacka för ert visade intresse idag, och ni är som sagt själva fundamentet i den här verksamheten, och som sagt, det måste var en optik som ger trovärdighet. Så är det. Och ja, vi befinner oss där vi befinner oss. Och vi befinner oss i det här landet. Det här landet har spelat en roll. Det har gjort för de här globala företagsintressena som har styrt det här landet hur länge som helst. Och som har styrt andra länder till väldigt stora delar under jättelång tid. Ni ska ha ett stort tack för era gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha ett stort tack för att ni hänger på och som ni gör, att ni utvecklas, att ni fördjupar er på karlnorberg.se och så vidare. Det är fantastiskt att se. Det här blir jättebra. Och det är bara att vara kall. Som sagt, det är viktigt att hålla tankarna under kontroll och att inte rusa med känslorna. Med det, kära vänner, nu är måndagsmyset slut. Jag funderar på att göra 5 minuter och säga att jag kör imorgon. Men med inför risken att jag skulle ändå behöva köra imorgon för att det händer något, så bestämde jag mig för att köra det här i alla fall. Och med det ett stort tack till er för idag.